inte lika bra, vad säger du? Jag tycker också att SD här glömmer bort en väldigt viktigt kommunikationssätt, vilket är kroppsspråket, som också man använder väldigt mycket, som man inte skriver och pratar så mycket om. Med bara små, försynta rörelser så kan man säga väldigt, väldigt mycket. Så till exempel SD, så kan jag säga vad jag tycker om er. Subtilt och fint. Tack så jättemycket. Tack för ordet, herr talman.